Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Showtick TV. Ikväll är vi i Stockholm och utanför Hamburg Börs. Det har äntligen blivit dags för Orups premiär av hans egna krogshow Viva La Pop. Så vi tänkte gå in och kolla premiärpulsen. Häng med vet jag. Kom! Yes, då står vi här tillsammans med My och Leif, två av kvällens producenter. Hur känns det? Det känns jättebra. Det är kul att premiär. Och vi har haft några bra provföreställningar nu, så att vi förväntas fulla. Jag tycker ni ser lugna ut. Leif, hur känner du? Ja, men vi är lugna. Orup har hållit på så länge och han är en väldigt erfaren och väldigt duktig kille. Det här är ju väldigt speciellt alltid när jag går på Orup-konsert. För att det är liksom att backa bandet. Det här är liksom olika upplevelser i mitt liv. Liksom. Ja. När jag var ung och oskyldig. Och, det är många minnen till de här låtarna och de är ju sjukt bra. Han är Sveriges popkung. Vad känner du då? Vad har du för förväntningar inför kvällen? Jag har ju hög hitsfaktor kan man ju tycka. Ja. Jag har ju varit kär i Orup när jag var 14 år gammal. Så att vi har hållit ihop nu i 27 år. Så det är liksom ett helt liv. Ja. Överraskande liksom. Jag tycker alltid att det är överraskningen som är behållningen. Jag vet ju vad Orup har för låtar och han sjunger. Och ja. Jag förväntar mig att det är superproffsigt. Men jag vill också bli berörd på något annat sätt liksom, eller överraskad på något annat sätt. Så jag hoppas att få se en annan sida av någonting i alla fall. Lite annorlunda krogshow än vad man nu kanske är van att se eller... Ja, exakt. Eller bara att en annan touch på den. Det är så roligt att den dyker upp just nu eftersom det ligger så helt rätt i tiden att göra en sån här typ av show med ett band som integreras ihop med en artist på det här sättet. Och så. Det ska bli jättespännande att se vad det blev. Han är ju en hantverkare och väldigt duktig sådan. Ja. Och har en väldig range. Han presenterar ju sig själv genom sina låtar och sina hits. Så just det där, allt det andra vet jag inte riktigt. Jag har ju lärt känna honom nu då. Både på julturné som vi har haft tillsammans. Och sen så då på Gotland. På Så mycket bättre. Just det. Ja, och det var jättehärligt. Vilken familjefar, vilken stabil och rek och kar han verkar vara. Ja, absolut. Och snygg sa du ju tidigare. Ja, för det var, nej, men han har ju alltid varit... trendkänslig sådär, liksom cool. Sjunger bra tycker jag han gör också. Det känns jättebra. Jag är på min husguds premiär. Jag älskar ju Orup, så att jag kunde inte vara mer lycklig. Ja visst, då sitter vi här i logen tillsammans med kvällens huvudperson Orup. Hur känns det? Det känns faktiskt lite väl bra. Kanske, jag är inte särskilt nervös i alla fall. Ja. Det är så lätt, man bara rider med det här. Liksom bands bra och du har såhär... Det är bra flow i liksom föreställningen. Inga konstigheter. Det är ingenting som jag inte har gjort förut. Liksom. Nej. Har du någon låt sådär som betyder extra mycket för dig? Oj, det är väldigt svårt. Jag får ofta frågan, handlar någon om dig av de där gamla? Det var ju väldigt länge sedan vi var gifta, vill jag lägga till. Men jag gillar Regn hos mig väldigt mycket. Ja, den är fantastisk. Kommer vi få höra den ikväll, tror du? Jag tror att man måste få höra den ikväll, annars blir det någon slags upplopp här. Ja. Jagad av vargar. Danviks tull-låten är från Djursholm till. Ja. Den är vacker. Ja. Ja, vi har ju då vargarna och sen så har vi då alla liksom andra sköna så här. Svänge låter, han är ju liksom soulmaster. Det är från Djursholm till Danviks tull. Vi står pojkarna på rad. Då kommer skrika som en råtta om han kör... vad heter den? Mercedes-Benz. Ja, just det. Mm. Mm. Så om jag skulle testa dig då lite på liksom Orup-pulsen. Ja, prova med. Okej. Jag har hört på radion idag att vi har solsken över hela vår stad. Det låter väldigt underligt. Men jag har bara regn hos mig. Du na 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 na. Knapp gudarna måste gjort en fel. Är du redo? Jag är redo. Jag är redo. Jag är redo. Vi vill bara samma sättning. Hjärta bankar lite extra hårt ikväll. Kul att se Orup
uppenbart glad över det faktum att han fick liksom uppskattning för inte bara lång och trogen tjänst utan för att han fortfarande är jäkligt aktuell. Så det var väldigt kul tycker jag. Stegen, allting som han gjorde, det var bara så här, åh, tillbaka. Jag kunde inte hindra dig, inte vad du var. Magen upp! Styrde vi vår sista resa. Och jag kunde inte. Vad var det bästa ikväll? Nej, det var hela showen. Ja, Orup som människan bjöd på sig själv. Och så världsklass. Älskar honom. Var helt fantastisk. Alltså, jag tror jag dansade i princip hela showen. Makalös. Jättebra. Makalös, det är bra betyg. Mannen levererar. Allt var fantastiskt bra redan från början. Det var otroligt, otroligt bra. Ja. Verkligen. Hitkavalkad. Vi kan bara hålla med. Vilken fantastisk kväll det har varit. Vilken stämning, vilken värme. Vilken kille han är, den där Orup. Det här kommer bli en härlig höst på Hamburger Börs. Men nu är det dags för oss att säga hej då. Så ha det bra tills vi hörs igen.